Och denna teater i kanal 1 kommer om en timme 22.15. Innan dess det tredje mötet för grabbarna på Fagerhult ikväll bland annat om jakt på annorlunda sätt. Har du köpt den här plötsligt med ansvaren? Ja, det är klart det ser väl inte helt att döda rådjur. Nej, precis. Jag tänkte på den där benen. Det ska här en kulturell. Ja, det blir det här som är. Mhm. Det skulle högna då högtid. Hon har skrivit till den bästa. Det är bra om jag. Hon har skrivit den bästa bok det finns. Jo, men vad säger hon? Hon säger så här att jag är tveksam till att medverka i programmet. Jag får ofta så otrevliga anonyma brev med blod och jox och läskigheter så fort jag skriver något om jakt. Mm. Det här är för någon eller några anti-jaktfreaks som anser att man inte ens får skriva om företeelsen. Då medverkar man i mord. Med de bästa hälsningar, Kerstin Ekman. Och det är trevligt för inte mig. Jag har skrivit en dikt om en hare som jag ska kunna ta till stämmen. Ja! Så får vi ändå någon slags kultur. Är det vackert? Välkomna till vårt tredje program från Fagerhult. Vi ska berätta om en annan form av jakt den här gången som vi själva är mycket tveksamma till, nämligen pilbågsjakt. Det innebär att vi kommer att ha några mycket grymma berättelser med oss i dagens program. Men vi ska också, när det är över, försöka ha trevligt som vanligt. Och vi ska som vanligt också börja med att någon berättar om varför han jagar. Och den här gången är det Leif G.W. Persson som berättar. Folk frågar ofta varför jag jagar. Det finns naturligtvis många skäl. Man får vara i fred. Man slipper frågor som man inte vill svara på. Som varför man jagar, till exempel. Det är skönt att komma ut i skogen. Det är lugnt, tyst. Det finns gott om tid att tänka. Så kan det vara spännande också. Någon gång när det plötsligt händer saker. Omständigheterna runt jakten. De är ofta trevliga. Förberedelsen när man packar sina grejor. Efteråt när man sitter där framför brasan och ljuger tillsammans med några likasinnade och har fått mat i magen och torra raggsocker på fötterna, då kan det vara ett ganska anständigt liv som man lever. Fast egentligen handlar det om något annat. Jakt går ut på döda djur och det finns ingen anledning att hyckla om den saken. Jakt är ett hantverk. Ett hantverk som det som jagar ägnar sig åt med högst varierande skicklighet. Och där konsekvenserna av ens oförmåga, slarv eller lättsinne blir mycket påtagliga. Ofta har jag tänkt att det är tur att djuren inte kan skriva insändare i våra jakttidningar. Det skulle förvisso störa den idyll som man försöker framställa jakten som. Jakt är ett hantverk. Ett hantverk som har mycket konkreta konsekvenser. Jag har jagat så länge nu att jag faktiskt kan se på folk hur de är som jägare. De behöver inte säga något. Jag kan se det ändå. I deras ögon till exempel. Eller i deras kroppshållning. På den här bilden så kan du se tre av mina jaktkamrater från Nordvärmland. De är goda vänner till mig. Men i första hand är de jägare. Betrakta deras hållning. Deras ögon. Du kan se på deras ögon att de är jägare. Den här bilden, den togs på samma älgjakt. Den föreställer ett antal tyska direktörer som bolaget har bjudit in. Trevliga farbröder och helt säkert bra för affärerna. Och en av dem, åtminstone en av dem, tycks ha skjutit en älg. Det kan du se på grankvisten som man har i mössan. Men några jägare är de inte. Det kan du se i deras ögon. Här har vi ännu en bild. Den föreställer Herman Hult. Han är pamp i Jägarförbundet. Han är någon slags talesman för Sveriges jägare. Oklart hur det har gått till och oklart på vilka grunder. Betrakta hans ögon.
Vi ska inte huttla, vi ska inte hyckla. Syftet med att jaga är att döda djur. Och gör du det tillräckligt ofta och tillräckligt väl så kommer det sannolikt att synas i dina ögon. Någon har sagt att det bor en våldets gud i varje vapen. Och när ditt finger sluter sig kring avtryckan så är det förvisso döden som du släpper lös genom en pipa av stål. Och i det ögonblicket händer något med dig. På något sätt kommer du att stå vid sidan av dig själv. En absolut närvaro samtidigt som du står vid sidan av dig själv. I varje riktig jägares själ så brinner en låga med ett isande vitt sken. Och i dödens ögonblick så vrids den lågan upp och du kan se dig själv. Välkomna till köket på Fagerhult. Idag så ska vi laga till marinerad rådjursfilé, stuvade trattkantareller, stekt klyftpotatis och rårörda lingon. Och här har vi ryggen på ett rådjur som Jan har skjutit för övrigt på ett förtjänstfullt sätt, dock icke med pil och båge. Naturvårdsverket har ju ännu icke fått igenom det förslaget. Jag ska visa hur man skär loss den här filén från ryggen på rådjuret. Det är faktiskt ganska lätt. Så man har en kniv, en sån här slaktarkniv med rund ägg. Och så är det bara att man följer med efter benen. Man ser kockar göra det här i såna här matlagningsprogram. Så får man ju ibland ett intryck av att det är svårighetsgraden jämförbart med att byta hjärta på folk. Men det är det faktiskt inte. Det är betydligt enklare. Och sen så skär vi loss det från alla hinnor på det här viset i trevliga små portionsbitar. Det ser nästan ut som tornedåer på längden det här. Så. Och så där. Nu har vi då en renskuren från hinner befriad rådjursfilé. Det är ryggfilén vi har tagit. Och den där hinnan har vi ingen användning av. Ja, det kan jag få med. Där också. Och nu ska de marinera de här bitarna. Tar jag först olivolja så här. Nej, det är inte det. Den glider med. Öppnar den där så tar jag en annan. Vi tar en som är lite så. Kör vi in lite olivolja så här, va? Och sen ska vi ha lite senap. Det är fransk senap. Alla ingredienser kan ni köpa hos Hökan där ni bor. Det är inga märkvärdigheter. Sen rör vi ut det här lite så där, va? Så det blir lite utblandat senap och olivolja. Där. Sen ska vi ha kött. Då kan vi ha på lite salt och peppar. Det är vanligt salt. Så svartpeppar, grovmålen. Så där. Och sen så stoppar vi ner det där köttet här i olivoljan och senapen. Och sen kan vi gegga runt lite så här. Det enda som krävs är att man är rimligt ren om händerna, men det är jag. Sitt så där. Sen ska vi ha lite vanlig gul lök på. Nu har jag lovat er här att jag redan hackar den där, så slipper ni se det. Jag tycker det är så fånigt med folk som står i matlagningsprogram och hackar lök. Utan jag strösslar på lite färdighackad lök här. Så. Och sen ska vi ha vår timjan. Och då kan man bara göra så här lite så kommer timjan. Det är färsk timjan, man river av lite så här. Repar av den liksom. Det luktar väldigt gott. Så. Jag kanske ska säga att trattkantarellerna där, de har Jan också plockat. Ja, och, men det är lite lättare. Ja. Och sen har han även...
även plockat lingonen. Sen har hållit på hela hösten här och förberett den här måltiden. Vad råvarorna beträffar. Så där ser det ut nu. Hur länge ska detta stå i sin marinad? Ja, 4, 5, 6 timmar. Ska man glömma bort och äta det dagen därpå så gör ingenting om det har stått över natten. Det kan stå så här. Här har vi lite färdigt som jag marinerade för en 5-6 timmar sedan. Det ser ut så där. Det är så i matlagningsprogram att man ofta fuskar lite. Man har olika uppsättningar så där. Ja, då ska vi gå från det mycket angenäma till någonting helt annat som det heter i somliga tv-program. Vi ska visa grymma bilder på pilbågsjakt. Jag är lite emot det där att man ska varna i tv för känsliga tittare och sånt. Men vi vet ju det att grymma skott mot djur är sånt som många tycker är mycket värre än grymhet mot människor. Så nu kommer alltså en berättelse om pilbågsjakt. I'm a native in nature's own scene. I USA är jakt med pilbåge en utbredd sport. Och därifrån kommer också en hel mängd med mer eller mindre förfalskade videofilmer i ämnet. Filmerna är oftast avsedda att på något sätt framställa pilbågen som överlägsen geväret. I vart fall som något betydligt tjusigare. Men nu har den här flugan också nått vårt land. Det finns 300 pilbågsjägare i Sverige och av en sådan har vi nu besök på Fagerhult där vi under stigande häpnad kommer att få ta del av såväl argumentation som skytte. För att själva i god ordning framstå som opartiska har vi bett naturmuppen Jan Danielsson att stå för argumenteringen mot pilbågsjakten som försvaras av Anders Geijer. Ja, det är klart att det finns både entusiaster och fiender eller motståndare till det här. Nu har vi ju gudslov en av vardera sorten här. Ja, men jag börjar fråga dig, Anders. Varför ska man jaga med pilbågen? Oj, det är en tung fråga. Ja, varför jagar man först? För att vara ute i naturen och känna en gemenskap med naturen. Bågjakten för mig ger ännu större gemenskap och känsla för naturen. Det kräver att jag tar mig väldigt nära viltet innan jag kan lossa en pil. Det kräver att jag känner viltet väldigt väl för att kunna ta mig så nära. Det är svårare alltså? Det är svårare. Ja, det är svårare av två skäl. Det ena är att du måste komma närmare målet. Ja. Och det andra är att det måste vara mycket svårare att skjuta. Inte på de håll det handlar om. Som är... Eftersom, ja, det är 15, 20, 25 meter. Ja, men det är klart att det måste vara svårare att skjuta med pilbåge än med gevär, även på kort håll. Ja, jämför man då ett gevär på långt håll och en pilbåge på det effektiva jaktavstånd då, som man pratar om, så är de ungefär lika effektiva. Ja, det tror jag vi ska återkomma till. Men om vi tar, vi delar upp det i teknik och moral här. Det är svårare och du får mera kick av det än att jaga med gevär. Det ger mig större naturkänsla. Mm. Större, ja, större intresse av jakt. Okej, då får vi gå över till naturmuppen som vi kallade det i förra programmet. Mm. Motståndarens argument. Ja, teknik och moral. Tekniken begriper jag mig inte på och ger mig inte in på. Det vet ni förmodligen vad ni snackar om. Men för mig så är det då frågan om att man använder djuren som leksaker igen. Det är inte nog spännande, det har jag läst i er tidskrift. Det är inte nog spännande att jaga med gevär för att man står på för långt avstånd. Det säger pang och så ligger det ett dött djur där. Och då måste man hitta på någon metod där man smyger sig närmare djuret och jagar in en pil med stor kraft i kroppen på djuret. Och jag blir lite rädd när jag hör detta, för att om vi nu tänker att ni får tillstånd att börja jaga så här, det vet vi ju inte än hur det går, då blir det alltså flera människor i Sverige som smyger sig nära ett djur, och jag vet mycket väl vad det innebär att komma nära ett djur och stå och titta på det en stund. Och jag för min del grips alltid av någon slags dels starkt intresse för djuret, men också en slags känsla, en slags ömhetskänsla för djuret. Det är fint att se ett djur och varje djur är en individ. Att det då blir fler och fler människor som är beredda att med stor muskelkraft
dra ut en sträng, släppa av en pil och jaga in den i en levande djurkropp skrämmer mig lite grann. Det är inte den typen av människor som jag vill det ska finnas fler av i Sverige. Jo, men vänta nu. Är du mera skrämd av pilbågen som jaktvapen än av våra studsar? Lite grann, ja, därför att det finns hos människor en oskuldsfullhet som du har till exempel. Att du ser inte riktigt djuret, det är 200 meter till djuret och du jagar en kula i det. Men att du kan göra det när du kommer mycket nära djuret. Det är till exempel inte många människor som skulle kunna komma helt nära ett djur och sticka kniven i det. Då är man ju inne på slakt. Ja. Och jag har tänkt, som jag ser det håller ni på att göra en kupp nu. Ni håller på att införa det här kuppvis. Och jag har tänkt så här, jag skulle vilja starta kanske en rörelse för en mycket annorlunda jakt, nämligen med kniv och gaffel. Det måste ju vara den perfekta jakten. Det är ännu svårare alltså. Mycket svårare. Man måste komma mycket nära djuret. Man sticker in kniven i ryggraden, man kör upp gaffeln i buken och man hör det spraka liksom sådär skönt. Så man kan läsa i beskrivningar av hur ni upplever jakten, hur det krasar i bogbenet. Och sen vill jag införa detta, men det är ju ingen som går med på. Då startar jag ett försöksprojekt, va? Att vi ska här undersöka nu om det är gafflar med två tenar eller tre tenar som är mest lämpliga, om det är knivar med träskaft. Okej, okej. Ja, poängen är hemma, Ja, ja, vi har förstått. Ja. Det är ett leksaksargument alltså. Mm. Du övergår till en sorts leksak istället för att använda gevär som i andra. Och det finns ett sportsmoment i det. Känner du ingen tveksamhet själv inför? Har du förståelse för vad Jan talar om? Jo, jag inte speciellt mycket eftersom man är emot jakt generellt. Nej, inte generellt. Alltså. Nej, men jakt som nöje, som lek. Mm. Jag måste säga att bågjägaren tar ett större ansvar för sitt byte i och med att han ger djuret en chans att ta sig ifrån. Gevärsjakten, den slutar på 200 eller 100 meters håll. Djuret har oftast inte ens en möjlighet att upptäcka det, va? Eftersom djurets flyktradie är 80 till 100 meter. Nej, men man kan ju gå nära djur också med under pyrsjakten. Det händer ju. Ja, det händer. Ja, det händer ju oss titt som tätt. Jag sköt en av bockarna i augusti på 7 meter. Ja. Så det är fullt möjligt att göra det här med du kan ju pyrsa med hagelböss. Ja, det får man göra. Om du vill komma nära. Mm. Varför inte använda en hagelbössa då? Varför det här som så att säga komplicerades? Nej, jag ser, det är alltså ingen skillnad. Man måste titta på vapnets effektivitet. Är vapnet effektivt? Det avlivar djuret tillräckligt fort inom rimliga gränser. Och det gör pilbågen. Det är alltså fullt effektivt jaktvapen. Ja, alltså, varför ska man inte få välja det då? Rent tekniskt är det att om nu vi säger att den här pilen med den och den kraften träffar på precis den här fläcken, så kan jag väl hålla med om de här argumenten att då dör säkert rådjuret. Men det måste vara mycket svårt att träffa. Ja, men då kan man titta på de undersökningar som är gjorda. I Danmark finns det ett ganska omfattande material där 5% utav viltet går undan. Och gevärsjakt, kulvapenjakt i Sverige, finns det en undersökning som en journalist gjorde där man räknar med 1/6 utav djuren försvinner. Det måste vara mycket svårare att träffa med pilbåge. Oavsett utredningar hit eller dit. För sådana där kan vi slänga varandra i ansiktet. Eller hur? Nej, jag kan inte säga det. Tycker du inte att det är komplicerat det här moraliska motargumentet med att det här är att göra mera sport av det? Det är kul för dig, men det är faktiskt rådjur och andra som ska vara med och betala för nöjet. Jag ser inte den där kopplingen eftersom jag fortfarande tar fullt ansvar för viltet som jag jagar. Du Anders, finns det hos er någon tanke att det börjar bli så pass många jägare och så pass ont om vilt att man kanske skulle helt enkelt verka för att det bara fick jagas med pilbåge rent om? Nej, det är helt... Så att det skulle vara några få som jagade och under mycket, mycket intima förhållanden. Man var mycket, mycket nära djuret. Ja, har ni sådana tankar? Nej, inte alls. Ja, ni får starta kniv- och gaffelförbundet. Ja, det är ju på väg. Ja, men... Ja, du måste alltså alltid kunna träffa ett äpple på det här avståndet. Nej, man har ju en cirkel på 20-25 centimeter på tråd. En melon. Så, ja, träffytan på tråd är det så där stor. Ja, då får du gå en anatomikurs. Ja. Den är något större faktiskt. Om du håller med till träffområdet så är det ungefär så. Så det ska du göra med pilbågen? Det borde jag klara. Ja, då ska vi börja få titta på det nu.
Vår vän pilbågsjägaren avstod av etiska skäl från att utföra provet mot äpple som låg på dockans huvud. Den etiska invändningen kommer snart att framstå som väl begriplig. Det är förstås nervöst att skjuta med ett kamerateam bakom sig. Men det borde vara lika nervöst att skjuta mot ett levande djur på så nära håll. För att vara säker på resultatet har Anders Geijer flyttat fram avståndet till bara 10 meter. Även om det ser längre ut i bild. Jag är för nervös för att stå här och skjuta. Vi samlar oss en stund och försöker igen. Skjuter lite lågt hela tiden. Där tog jag. Det femte pilskottet snuddade alltså vid äpplet och i verkligheten skulle det ha dödat ett rådjur. Men så vitt vi kan bedöma var vartannat skott en skadskjutning. På 10 meter. Och till och med i pilbågsentusiasternas egna propagandafilmer är resultatet ibland ganska olyckligt eller tveksamt. Den här vapitihjorten träffas nu lågt i buken, en typisk skadskjutning. Skottet är dödande. Om några timmar. Bågskytten ger sig nu på en vidsvanshjort och så vitt vi kan bedöma efter att ha sett det här flera gånger i bandmaskiner och på låg hastighet är skottet en skadskjutning i halsen som kan vara eller inte kan vara dödlig. My shot felt good and the buck flinched, but there was no sign of the arrow. Den här svartbjörnen träffas på ett ställe som skulle ha varit mycket snabbt dödande med en gevärskula. Men trots alla påståenden om motsatsen tycks det bli en mera utdragen dödskamp med pilen genom lungorna. Det här vildsvinet befinner sig nu på 40 meter, längre bort än pilbågsjägarna säger att de någonsin skjuter. Men med gevär kan jag nu skjuta omedelbart dödande och väljer också den metoden eftersom avståndet är så kort. Djuren kan inte välja vapen, det gör vi människor. Men fick vi själva välja skyttens vapen i den här situationen så är det ingen större tvekan om vilket vapen vi skulle vilja se i skyttens händer. Avståndet var naturligtvis inte så kort som 10 meter. Men risken för skadskjutning var inte heller 50%. Det här inslaget kommenterar sig nog självt. Så vi övergår till vår egen jakt som den brukar se ut här på Fagerhult. Då får jag hälsa er välkomna till rådjursjakt här på Fagerhult då. Och jag tänkte vi ska jaga tre såtar. Vi jagar Sibirien, Kärlångsåten och sen Bigles här som vi kallar det för. Och sen skjuter vi rådjur på det vanliga viset. Vi skjuter bockar, killingar, ensamma hondjur men inga getter som för kid. Och då kommer vi göra så att vi jagar, Sibirien jagar vi med stötande hund. Och då går Ove in med forsten och du går in med vaktelhund då, nerifrån Ärjabaren. Och så ställer vi av på vägen upp mot Jönslund och i kraftledningsgatan. Och sen är det klart så jagar vi oss hem då, till Fagerhult.
via Kärlången och så slutar vi här. Och sen bjuder vi på lunch. Är det några frågor? Ja, älgarna möjligen. Ja, just precis. Vi har två kalvar och ett vuxet djur kvar på licensen. Om det är någon som har kula i ett kombivapen eller något sånt där så får man alltså skjuta. Man får skjuta kalv och man får skjuta tjur. Men inga vuxna hondjur. Men man behöver inte göra det och ingen kommer att bli sur om man inte gör det. Men det finns älgar uppe på Sibirien så det kan ju tänkas att det kommer på något. Det bestämmer ni själva. Vi andra jagar med hagel som vanligt. Det var väl det hela. Vi har och räven naturligtvis lovligt också. Om vi tar det där en gång till så blir det alltså rådjur på det sätt som jag nämnde. Och så är det hare och räv. Och sen om någon vill och har vapen till det så går det bra att skjuta älgkalv eller älgtjur. Och skjuter man en älgtjur får man inte skjuta mer än ett vuxet djur. Jag tror risken är liten för så gott om de är. Men då är ni välkomna. Så kör vi igång. Vi skulle väl kunna... Om vi ställer ut nu så ska vi kunna släppa på då någon gång 20:45 ungefär. Först. Ja. En stund senare arbetar hundar och hundförare in i skogen för att provocera rådjuren att komma fram och visa sig. Och vi andra står utplacerade på pass. Gästerna har förstås fått de så kallat säkra passen, i vad mån sådana verkligen finns, och med undantag för den här platsen där tv-teamet finns i bakgrunden. Säkert ställe eller inte, det vanligaste är att allt händer någon annanstans. Men man kan aldrig veta, och fantasin kan spela en viss spratt. Därför kan det omöjliga hända när som helst, eller åtminstone det nästan omöjliga. Men det omöjliga sätter ibland såväl trovärdigheten som sanningsenligheten i fara. Det finns vissa saker jägare har svårt att berätta. Så här. Har du sett något? Nej. Men när någonting, vi får väl säga någonting mer normalt, händer så går det ofta fort. Och det sätter helt andra karaktärsegenskaper än sanningsenlighet på prov. Det som gällde här var att under de 5 sekunder som stod till buds begripa att riskerna med att skjuta var alldeles för stora. Närmare än så kom vi aldrig med kameran den här dagen. Vår rådjursjakt den här gången inbringade en svenskhare och en killing. De andra rådjuren sköt vi naturligtvis när kamerateamet åkt hem och mörkret började sänka sig. Ja, som redan framgått i programmet så kommer det i alla fall att bli rådjur till middag som vi ska bjuda en gäst på den här gången, nämligen Rune Andersson. Välkommen till Fagerhult. Tack så. Kul att ha det här. Vi har ju bara sett sådana där direktörsprogram förut. Just det. När man ska spela direktör. Nu ska du vara både direktör och jägare. Det betyder trevligare, tror jag. Ja. Det var ju så här att vi hade en av jägarnas eviga kritiker med oss för det här pilboksinslaget innan. Och praktiska och ekonomiska som vi är så passar vi på och bad honom uttala en del kritik om jägare som kanske angår dig och mig mer än de andra två kamraterna här. Vi ska titta på det först. Jag tycker det låter trevligt. Naturmuppor bland grabbarna, ja. Det kan ju vara intressant för mig att prata med er eftersom jag har haft synpunkter på jakt länge och ofta. Och för mig är ju jakt en stillsam syssla på landsbygden som en del av landsbygdens liv, och det tycker jag den ska förbli. Men nu så tenderar den mer och mer, tycker jag, att bli en del av sällskapsnöjet i den uppåtgående medelklassen som söker sig nya sedvänjer och sällskapsvanor. Och det tycker jag inte om, det för det är en allvarlig sak att döda ett djur. Jo, men det måste man väl ändå tänka sig att de flesta som dödar djur faktiskt tycker också. Jag tror inte det. Jag tror att det blir mycket, i och med att det blir en sällskapsvana så lockas man in i detta med jakt. Man
man placeras på ett pass. Man vet inte riktigt vad man sysslar med. Och det är mycket allvarligt. Därför att det är nog inte så att jakten i Sverige idag hotar och utrotar några arter. Det tror jag inte. Det har vi ju kommit en bra bit ifrån med jaktlagstiftningen. Men det sker någonting annat om man inte jagar med stort allvar. Det är ju så att Jägarförbundet då, som säger sig representera jakten och jägarna, de arbetar ju kraftigt för att det här ska växa. Det ligger i deras intresse som organisation. Och det har ju gjort att folk som jagar anknytning till storstäderna, det är ju då ofta direktörer va, som jagar på samma sätt som de spelar golf. Att missar man golfbollen så tar man ett nytt slag då. Och det kanske är en viss skillnad ändå mellan att hålla på och fnatta efter en golfboll och stå och skjuta på ett vilt. Så att där delar din uppfattning. Jag har inte särskilt mycket till övers för dem. Jag ser dem till och från. Även här nere förekommer de ganska plågsamma. Det vore naturligtvis bäst om man kunde få bort sånt ur jakten. Om jag fattar det rätt så tycker du att en vad ska vi säga, anonym allmogejakt i liten skala, kompetent skött. Den är okej, så att säga. Ja, det tycker jag att det är. Det är ju ett sätt att skörda vad markerna ger, precis som att man skördar från åker och så vidare. Och det ligger lite grann i detta samhällets natur som vi har nu, att allting ska växa. Allting ska växa och vidga sig. Och jag tycker jakten är inget område som bör växa. Det bör inte bli fler jägare. Och det bör heller inte växa. Ni har ju tagit upp här på ett föredömligt sätt, tycker jag, hur man har tagit in nya vapen. Man tar in nya vapen, automatvapen, pilbåge har vi behandlat i det här programmet. Man vill jaga sjöfågel på våren. Det finns propåer att man vill återuppta morkulljakten. Man vill börja jaga i fjällen. Och någonting som jag är nästan allra mest emot är de här korttidsjakten. Att man löser kort, man betalar för sig ganska mycket för en dag. Så kommer man till marker där man inte känner viltet ett dugg. Man har kanske inte varit i marken förut. Och så ska man då döda något där. Det kan jag inte acceptera. Det bästa är naturligtvis om man jagar på samma ställe under lång tid. Va? För då får du ett visst ansvar. Det är ju ett baskapital som du ogärna vill föröda. Men... Och det lägna djur som ja, känner igen. Jag vet att det där är den geten som hade 3 killingar förra året. Nu har de det i år igen och så. Och då är det naturligtvis så att man då i sådana fall i allmoga, då äter man upp en god vän. Och det är ju inget fel att äta upp en god vän. Men det gör en djurgris ja, också. Precis, visst. Men då har det faktiskt skett under mer eller mindre rituella former och det tycker det ska ske. Man kan inte slabbdöda. Det kan inte bli någonting som man hastigt gör det, för att det är en viktig sak. Det börjar dra ihop sig till mat och nu tänkte jag visa i tur och ordning de rårörda lingonen, hur man gör dem, hur man stuvar svampen och hur man steker potatisen. Vi ska ha klyftpotatis och det är mycket enkelt. Man skrubbar av potatisskalet, ska vara kvar, och så skär man dem i klyftor så här. Helst ska man inte skära sig i fingrarna. Det ska gå att klara. Så. Där har vi klyftpotatisen. De rårörda lingonen är redan klara. Det är mycket enkelt att göra rårörda lingon. Man tar en kastrull på det här viset, häller på en bottenskylla vatten, kokar upp det där vattnet och sen börjar man röra ner lingon. De kan vara djupfrysta eller färska. Och så har man på socker och så rör man så här försiktigt med en trägaffel tills det börjar se färdigt ut. Och sen när man ska ta reda på hur mycket man ska ha varje då, så kan man väl säga att det ska vara ungefär 3 gånger så mycket lingon som socker. Men enklaste sättet är ju att provsmaka under gång. Så får man då en lämplig smak och så tar man det lite försiktigt med sockret då. Det är alldeles utmärkta rårörda lingon enligt min smak. Och det avgör man alltså själv. Så de är redan klara nu, de rårörda lingon. Ställer vi dem där. Sen är det svampen. Och det är trattkantareller som jag också ställt på spisen så här. En bottenskylla vatten. Och så får de då koka ihop lite så här försiktigt. Och när det börjar kännas torrt så att säga i pannan. Då ska vi smörsteka dem. Och då lägger vi på en klick smör.
Nu börjar det liksom dra ihop så här. Då tar man en klick smör. Och så har man i den i pannan. Kan man skruva upp värmen lite så där. Och så smörsteker vi dem här. Mycket enkelt. Matlagning är mycket enkelt och alla människor kan lära sig detta. Man ska inte hänga upp sig allt för mycket på vad kokböckerna innehåller om teskedar och matskedar hit och dit, utan man tar det lite nätt till en början och sen så smakar man av under gång och då lär man sig det där alldeles perfekt. Det är en trevlig sysselsättning dessutom. Alla grabbar i min generation de vet ju det att oavsett tv-kockar och sådär med tre stjärnor i Guide Michelin så är för riktiga grabbar i min generation så är den bästa kocken lilla mamma. Lilla mamma är fullkomligt oslagbar som kock. Det där håller ju nu på att ändras i och med att familjestrukturerna har förändrats så att för de här dominerande yuppie-generationen år 2010 så kanske det andra som de minns. Som sitt barndoms stora kock, sitt livs stora kock. Moster Evas nya kille och sådana där. Men även det är ju överkomligt. Nu börjar de här bli färdigsmörstekta. Och det kan vara dags att hälla på grädden. Och sen får de alltså puttra i den här grädden då. Vi är ju fyra stycken så vi tar ganska mycket grädde. Grädde är en utmärkt smakförhöjare så får det stå och puttra lite så här. Den här svampen den puttrar nu några minuter på svag värme. Och jag kan redan nu göra en sån här förberedande avsmakning. Mm. Här kommer det bli bra. Jag har på lite salt. Lite svartpeppar kan jag ta. Så. Inte så mycket, den ska man vara försiktig med. Sen kan jag ta även lite soja som inte är så dumt. Vanlig soja. Finns i alla butiker. Det ger en lite mörkare färg åt den här stuvningen. Ganska trevligt. Ja, Rune, du är ju direktör och så har du jagat i fyra år. Så att, du måste vara en av dem som Jan Danielsson inte vill ha i jakten. Jag förstår inte riktigt det han säger. Därför att, för det första så vet jag nog inte någon fritidsaktivitet jag har varit med om. Det är så många olika sorters människor. De jakter jag är med på brukar ju vara folk som är snarare ett genomsnitt av befolkningen. Det är inte så många fritidsaktiviteter som är det. Så att det där känner jag inte igen. Men däremot håller jag med honom att man måste ha väldigt stor respekt för naturen. Men det tycker jag att jägarna har. Du ser nog inte så många jägare som kastar burkar i naturen jämfört med snittet av befolkningen. Nej, jag är ju i så fall själv också den där uppåtstigande medelklassen. Jag har jagat mycket längre än du, men jag har börjat lära mig det. Men jag tycker man kan känna sig lite drabbad av det, för att det är ju inte okomplicerat att låta andra betala med sitt liv för det som ju ändå är en fritidsaktivitet eller ett nöje eller någonting sånt för oss. Jag tycker det som är viktigt är att man har hårda krav. Och det tycker jag nog att Sverige har hårdare än de flesta andra länder. Det är mycket, krävs en hel del kunskap för att få tillstånd att skjuta i Sverige, vilket ju sannolikt inte alla länder har, för att ta ett exempel. Och sen tror jag att det här att det är en utbredd sak i Sverige sedan många, många hundra år gör att man kommer aldrig att acceptera en sorts slaktjakt som kanske finns i andra länder, tror jag, i Sverige. Vi talar ju här på Fagerhult, och det tror jag är många jaktlag i Sverige, lite vårdslösa där om direktörerna hit och dit. Det finns ju direktörsjakter och Persson och jag har varit på några, och man kan då, tycker jag, se utomordentligt skickliga personer men också utomordentliga klantskallar i aktion. Det senare är inte det vanligaste, men man möter en sorts hänsynslöshet ibland hos människor som ser det här som sport. Har du sett, du måste ju också ha jagat sådana representationssammanhang. Känner du igen något? Har du sett något som du tycker illa om det? Jag tycker inte ibland när det har varit svenskar. Ja, det är klart jag har varit med kanske någon gång där det har varit utländska gäster som kanske inte riktigt har samma respekt. Men i Sverige så tycker jag att moralen är väldigt stark. Den som uppträder på ett sådant sätt är inte populär i ett svenskt jaktlag, tror jag inte.
Nej, det är en sak som har slagit med direktörerna. Att om ni fifflar varandra i affärer så ibland så kan man kanske upptäcka det eller inte upptäcka det. Men gör man bort sig i de här sammanhangen så är det ju så obönhörligt tydligt. Och ens lögner är ju fullständigt meningslösa. För allt detta kommer den kriminaltekniska utredningen som ju alltid vidtar att avslöja. Skottplatsundersökning, blodspår, allting sånt där kommer visa att det, bortförklaringarna smulas ju sönder. Verkligen. Tar man inte... Jag har sett människor ljuga i såna här sammanhang och göra bort sig väldigt mycket. Borde inte direktörer som representationsjagar med varandra alltså ta väldiga risker? I vilket avseende menar du? Om du gör bort det, ljuger om saken, så blir du ju mindre respekterad av så att säga, de andra machograbbarna i direktörsligan. Jag kan inte tänka mig annat. Absolut. Det är därför jag menar att det förekommer inte ofta det här, utan det är ganska raka rör. Och jag har inte upplevt att man har så att säga ljugit på jakt, därför att det skulle straffa sig direkt. Så. Det är möjligen för att du har jagat så lite så du kan avslöja lögnarna lika enkelt. Nej, men vi ska vara lite rättvis också. Vi jagar ju även jaktlaget här på Fagerhult i en synnerligen blandad krets, som alltid från riksdagsledamöter till hantverkare och sådär. Och det är väl svårt att se något enkelt samband mellan hög socialstatus och klantighet. Många av de allra bästa jägarna i Sverige, de är ju då, vilket kan vara trist för en gammal allmogejägare, de är ju grevar och baroner från mycket gamla skånska släkter. Onekligen. Och jagar på en nivå som få gör. Säkert den absoluta eliten av jägare uppfödda med. Så att det där går säkert. Men vad jag ibland irriteras på, det är den här, och den tycker jag ibland man möter, att jag träffar på ett flygplan en sån här kollega till dig som är chef för ett börsnoterat företag, och det är en jävla trevlig kille, och han sa så här till mig: fan, nu måste jag börja jaga hälsan, för att det är ett jävla bra sätt att sälja, och i år så har jag blivit bjuden till 4 älgjakt och varit tvungen att tacka nej och sådär. Och då reagerar jag lite sådär att det är väl ändå onödigt att dra in de här stackars älgarna som någon slags försäljning av kylskåpsargument. Alltså. Jo, jag håller med om det, och jag tror att det finns. Jag vill inte peka ut några speciella länder, men nog har man stött på det här i utlandet, att det har blivit mer en lek än en allvarlig jakt. Och det tror jag är framförallt sådana länder där det är väldigt få som jagar. Där det är just en typ av överklasslek det här. I Sverige är det ju ett av de absolut mest utbredda fritidsaktiviteterna. Men varför började du själv att jaga? Ja, det var i mitt fall var det att jag skaffade ett lantbruk som jag alltid har varit väldigt intresserad av det här. Så jag födde upp djur och dylikt. Och då fick jag ju naturligtvis ett stort område. Och då hade jag alternativet om jag skulle arrendera ut den här jakten eller lära mig det här själv. Och då valde jag det senare och lära mig det här, och jag har ju haft ett otroligt utbyte av det här. För jag tycker jakten kombinerar så många saker. Alltså det är både en naturupplevelse och det är naturligtvis spänning, och samtidigt lite motion. Vissa jakter får man röra sig väldigt mycket. Men framförallt tycker jag naturupplevelsen, det var en ny sak för mig. Om man går i en skog så ser man inte många djur. Om man sitter på ett pass så dör inte mer än en kvart förrän man har naturen precis in på sig, fåglar och ekorrar och rådjur och så vidare. Och det är en sak som är fantastisk att uppleva. Jo, naturupplevelserna, det är ju det självklara som är så ofta berättat och som vi alla kan intyga. Vi ser mycket mer som jägare än vad vi någonsin gjorde tidigare. Men tycker du att du har lärt dig något mer om dig själv som människa när du har börjat jaga? Ja, det vet jag inte. Det är möjligt att man får ju ha en viss disciplin, men det kanske man hade tidigare också. Jag kan inte påstå att jag spontant känner det. Jag frågar därför att jag har sådana funderingar själv. I ditt yrke är du mycket framgångsrik. Du behärskar det. Det går bra för dig. Du gör mycket få misstag. Men rimligtvis måste det vara en annan person du jagar. Ja, det är klart att där gör man ju misstag naturligtvis, men nu är vi lite olika alla människor. Jag tillhör inte de som har svårt i för sig för att erkänna det i andra sammanhang heller. Men här får man erkänna det inför sina vänner jämt och ständigt, eftersom det är svårt det här naturligtvis. Men det tror jag också är en sak att man får en viss ödmjukhet på något sätt, men
när man ser hur svårt det är. Mm. Det är därför jag också reagerade lite på det här. Pilbågen, det måste vara väldigt svårt. Ja, det är svårt. Ja, för svårt. För svårt, ja, kanske. Jag tror inte alls att de är så duktiga som de säger. Nej, det är känsligt att då gör man det till en lek, ja, på ett lite för tydligt. Men det där du säger, Rune, det tycker jag är intressant. För jag har märkt folk som är nya i jakten. Va? Och det där kan falla ut väldigt väl. Va? Eller väldigt dåligt. Och jag tänker så att det som är viktigt är inte kanske primärt sånt där som att de kan mer eller mindre, utan det är såna allmänna karaktärsegenskaper. Alltså, folk som har en god karaktär, som är eftertänksamma, som ogärna vill ställa till det för sin omgivning, så de blir då ofta ganska tidigt kompetenta jägare då, i någon mening. Va? De håller inte på med sånt som de inte är säkra på att klara av. Mm. Och det är inte en spegling av deras rutin, för det har de ingen, utan det är spegling av deras allmänna karaktärsegenskaper. Så jag tycker jakten är en utmärkt fostrare. Faktiskt. Och den är ett bra sätt att skilja agnarna från vetet också. Tyvärr kan det vara smärtsamt då när den där skiljeprocessen sker. Sen är det väldigt viktigt, tror jag, att man är inställd på att det alltid sker, att det alltid uppstår problem, så att man har förberett det väldigt väl med eftersök och så vidare, så det inte uppstår onödigt lidande. Det finns ju inga jakter, hur skickliga en jägare är, utan att uppstå bekymmer. Ja, det är riktigt. Nej, det är såklart. Även de allra bästa gör bort. Om jag skulle ställa en fråga till sådär lite nationalekonomisk karaktär, eftersom du ändå har det jobb du har. Jag har ofta föreställt mig att det måste vara fantastiskt för svensk industri att kunna bjuda på älgjakt. Gentemot särskilt tyskar, som jag antar är vårt största, det land vi exporterar mest till. Ja, det är klart att det finns ju nästan inga möjligheter för dem som bor i Tyskland till exempel och ägna sig åt någon, ja, eller vissa enklare former. Men älgjakten är ju extremt populär i Sverige, men då är det också, som vi sa tidigare, det är väldigt viktigt att man bjuder in dem som är bra skyttar och inte liksom bjuder in vem som helst på det. Det är med tyskar som med vissa andra, det kommer tyska baroner som är ungefär som skånska grevar och baroner och skjuter älgarna bakom örat utan att blinka, men sen kommer också de här andra. De skånska grevarna är nog ganska bra på att skjuta, för de har hållit på många generationer. Ja, i några hundra år. Många är påfallande bra. Men visst, men det är ju intressant att jämföra med, om vi tar till exempel Kanada som jag råkar känna till, som vi har mycket marker i samband med gruvorna där borta. Det är ju helt omöjligt för markägare att jaga, utan det låter man ut till allmänheten på något sätt. Mm. Och det tycker jag verkar lite mindre seriöst på något sätt. Nu ska vi se om vi kan övergå till din egentliga kompetens, om du ursäktar, nämligen industrialisten Andersson. Det är så att Per här kommer i en underlig tingest till varje programstart, och vi ska nu förklara lite mer ingående vad det där handlar om. En jävelpugga, jag vet inte. Ja. Vad har du gjort förr då? Jag tränade lite. En gång förr. Jag förr att bryta istället. Ja, att du inte biter isär. Ja, precis. Det är lilla machotipset. Ja, det enda jag gjort på den här, det är en PB från 1961. Det är att jag satt på ett aggregat från 1941. Som är runt. Vad är det där då? Ja, det är ett jämsvetsat tanklock. Jag har ingen bensin. Ja, det finns ingen bensin. 24 kronor för 80 min, alltså 30 öre min. Det är vad det kostar. Ja, men då frågar jag dig, varför? En jävelpugga, jag vet inte. Ja. Vad har du gjort förr då? Jag tränade lite. En gång förr. Jag förr att bryta istället. Ja, att du inte biter isär. Ja, precis. Det lilla machotipset. Ja, det enda jag gjort på den här, det är en PB från 1961. Det är att jag satt på ett aggregat från 1941. Som är runt. Vad är det där då? Ja, det är ett jämsvetsat tanklock. Jag har ingen bensin. Ja, det finns ingen bensin. 24 kronor för 80 min, alltså 30 öre min. Det är vad det kostar. Ja, men då frågar jag dig, varför har inte alla människor ett gengasaggregat på sina bilar?
Ja, dels är det smutsigt, tar tid, det är skitigt och det är bekvämare med bensin. Fördelarna? Priset har vi redan pratat om. Ja, fördelarna är att det är ju dels miljövänligare att släppa ut en tredjedel av en ordinär bil. Sen håller du själv i form när du hugger veden. Men det är ingen sån här kilometerskatt? Nej, det är borttaget från årsskiftet. Så att det enda det finns kilometerskatt på gengasbilar, det är på dieselbilar, för det finns det ju möjlighet att fuska. Ja, men nu är det naturligtvis en massa människor som får idé att en sån här ska jag ha. Men vad gör de då? Ja, då kan de ju höra av sig till oss på maskinprovningarna. Statens maskinprovningar i Umeå. Eller också höra av sig till länsstyrelsen som också har information vad det finns att få tag på. Vad det finns på tag på, information om närmast lokala ställen. Ja, men nu får jag för mig att nu ska jag ha en sån här, va? Och ska sätta på den på min bil. Jag är inte speciellt teknisk. Jag måste förmodligen be någon annan göra det, va? Mm. Vad kostar det då? Jag kan du göra det själv så kommer du undan under 10 000. Men ska du lägga bort och får du lägga på det dubbla. Runt 20 000? Runt 20. För att åka för 30 milen alltså? Ja, men ställer du relation till vad det kostar under kriget, då kostar det här aggregatet 1 720 kronor. Och det motsvarar idag 20-30 000. Nu kör du på ved. Ja. Vad kan man köra på mer? Du kan köra på flis och inom en snar framtid även vete. Vete? Ja, det finns experiment om det. Hur gör man då? Stoppar man i vetekorn eller? Ja, i stort sett att man torkar vete och kör på och försöker. Men man kan inte stanna i vägen och springa ut i en åker? Nej, det kan man inte. Men det finns ju exporterat kunskap till här till Tanzania och Indien. Och där kör de på risskal i Indien. Men hur långt kör du på en full tank då? Ja, på en full tank på den här så kör jag en 7-8 mil. Och då håller jag en fart på runt 70 km i timmen. Men det är ju det anpassat att inte stanna på motorvägarna. Då är det bristvarande i Sverige och det är parkeringsplatser. Man får planera körningen. Ja, men om du skulle få bränslebrist, kan du i princip bara gå ut i skogen och hugga? I värsta fall kan jag gå ut och hugga någonting som jag vet är torrt. Men det är inte att rekommendera, men jag vet i alla fall att jag kan ta mig till närmsta sågverk. Det finns en sågavfall att köpa. Nu får du förklara vad det där är för en grej. Ja, som sagt, tekniska kunskaper. Men nu startar han fläkten som ska suga fram gasen. Och nu stoppar han i ved. Det är liksom kitten där som man eldar. Så tar han fram de gamla tändstickor som finns sparade i några lager. Nu kan man alltså tända emot stål. Och sen full fart på brasan. Då börjar det som en ångmaskin här uppe. Så kollar han då att gasen har kommit fram. Nu skruvar han åt en ventil så att då gasen leds in i motorn. Ja, vi är här. Vi är klara att starta. Okej, men innan vi nu åker, så talade du om nackdelar när man sitter i en sån här bil. Förutom att ja, man åker inte till Nobelfesten gärna i en sån här. Men nackdelarna, vad är det? Ja, det enda jag ser med nackdelar på den här, det är att man får tänka på gasrisken och att ta en tredjedel borta effekten. Vadå gasrisk? Kan vi sitta där, menar du? Ja, man måste hela tiden jakt på gasen alltså, så att det inte läcker ut någonting. Men det känner du om det luktar bränt. Ska man fråga jaktkamraten industrialisten någonting så får man väl ställa en precis och intelligent fråga, nämligen vilket svenskt samhälle skulle behövas för att det här skulle bli en realitet? Jag hoppas ju att vi inte kommer dit än. Att det finns i liten grad som experiment, det är väl skojigt, men
när man ser det här med den höga bensinskatten och så ingen skatt på sånt här, så tänker jag på hur det fungerar på vissa ställen i Ryssland där man subventionerar brödet och har höga skatter på annat. Där eldar man numera med bröd på vissa ställen. Det är en politisk fråga. Ja, om vi ska precis, exakt. Det är det som är, hade vi inte haft de stora skatterna på bensin, så tror jag inte det är många saker som hade slagit ut bensinen. Men vad krävs då? 52% Miljöpartiet i nästa val, eller? Ja, det tror jag inte vi får. Jag tror aldrig vi kommer i den situationen att det här blir någon stor sak. Däremot kan man ju tänka sig att etanol, som är en annan variant på samma tema, det vill säga att man odlar spannmål som man sen använder, det kan tänkas komma på sikt. Mm. Men jag tror världen har så enormt stora resurser på råvaror att det kommer säkert inte i vår livstid om marknaden får råda, det tror jag inte. Problemet med Bourgogne är att man måste gå upp så mycket pris för att det ska vara någonting. Det här är ett av mina favoritvin, men det ska vara särskilda tillfällen. Men de där Bourgognerna för 100 kronor, då är det mycket bättre att köpa Rioja. Ja. Lagrade Riojor kring 80, i 80-kronorsklassen är totalt överlägsna de där billiga Bourgognerna. Har du sett Pelle, Jan? Ja, han ser så där. Ja, det är alltså en österrikisk jaktkostym med benknall. Påminner om vad var den tulltjänsteman någonstans. Lägre tulltjänsteman i glass. Ja. Mm. Han är faktiskt en eftergift med min gamla mamma som tyckte att han såg för jävlig. Ja. Ja. Men det hade du inte med kläderna alls mycket. Kul. Frågan är om du har samma egenskaper som tulltjänstemannen också. Och vilka egenskaper var det? En österrikisk tulltjänsteman går till verket med preussisk charm och italiensk noggrannhet. Det låter bra. Det är bra karaktär. Det är rätt, de nationella fördomarna ska naturligtvis ha ett jaktprogram. Mm. Tycker du om maten? Vad jäkligt. Suveränt gott. Mm. Ja, så är det där med lingonen förstås. Ja, jag har en svårt för lingon ändå. Jag är en sån formidabel lingonplocka. Men du nämnde, man kan ha lite blodpudding. Mm. Lingonkvarn och allt. Du nämnde vinet för dyrt, men vin är snart den enda vara som är faktiskt är billigare i Sverige än i de flesta andra länder i Europa. Nu när maten är dubbelt så dyr, så är det skönt att vinet i alla fall inte är dyrare trots skatterna. Vad säger du? Ja, det är bra. Det är bra.